Jag känner mig klar i tanken och glad. So good. So good. I don't even know the real me anymore. I can't even show how I feel. I hit the floor. I'm talking rock bottom. My feelings are bottom. I can't believe it's come to this. Cause I need a grip on reality. Idag så tänkte jag visa er vad jag har köpt under de senaste 2-3 veckorna. Det här är absolut ingenting som jag har köpt under en dag som jag gick ut och bara tänker shoppa jättemycket idag och slösa bort flera tusen kronor. No. Det här är saker som jag har köpt över 2-3 veckor och vissa grejer har inte jag betalt för utan jag har varit på stan med min mamma. Och då betalar hon. Nästan allt det här är köpt på Kicks, men det är andra märken för Kicks har ju massa andra märken. Och annars är det troligtvis köpt på Sephora eller Åhléns. Jag har allting i en liten espressohalspåse och jag kommer bara ta grejer lite random, så om det inte är någon speciell ordning, förlåt för det, men jag hoppas att det går bra ändå. Först har jag 3 grejer ifrån Makeup Store. De 2 första är en body mist och en body lotion i Holiday Luxury, och det här är en doft som jag har på doftljus sedan tidigare och den luktar så himla gott. Jag har velat ha body mist och lotion i den här doften jättelänge nu, så jag är superglad att jag köpte dem. De här köpte jag för 2-3 veckor sedan. Nästa grej som jag också köpte från Makeup Store är deras Tree Brow Color som ser ut så här, och det är den som jag använder att borna mina ögonbryn med varje dag. Och jag har redan haft 2 stycken sådana här. Den ena har jag inte helt slut på och den andra gick fästet på locket sönder. Så därför så köpte jag en ny som jag kan ha till när jag behöver ta med mig den, och sen använder jag upp min gamla bara att den inte får följer vi mig någonstans längre. En annan grej jag köpte på Kicks är Maybelline New York's The Rocket Volume Express. Det här är en mascara som, jag vet inte varför jag har tagit mig så himla lång tid att prova den här, men här är den i alla fall, och den har extremt snygg förpackning, vilket jag inte har tänkt på tidigare. Men den köpte jag igår och borsten ser ut så här. Det är en gummiborste. Jag tycker att den funkar, jag har på mig den idag, jag tycker att den funkar bra och så. Det är en bra mascara. Sen ifrån Bliss som finns på Kicks så köpte jag deras Lid and Lash Wash Makeup Remover. Och den ser ut så här, och den här köpte jag för att jag är definitivt i behov av en bättre sminkborttagningsgrej, produkt. Just nu så använder jag Clarins Sensitive Eye Makeup Remover tror jag, men även fast det är sensitive och sådär så tycker jag att den gör, det svider inte riktigt, utan det bara liksom blir lite strävt om man ska ta bort så mycket. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men jag tycker inte om den och jag tycker inte att den får bort allt smink heller. Så därför tänkte jag att jag skulle prova en ny, så därför köpte jag en från Bliss, och den ser, det är en oil free non irritating, och eftersom att den är lite så här gel-konsistens så tänkte jag att den kanske skulle vara lite mildare mot mina små ögon. Jag har köpt 2 stycken grejer från Chanel. Den första är en bronzer som min andra Chanel bronzer har min mamma lagt beslag på. Här är en blush egentligen, men jag använder det som bronzer. Då köpte jag den här, och jag vet inte om ni vad ni tycker, men för mig så är det där obviously någonting som man använder som bronzer. Jag använder fortfarande min Hoola bronzer, men jag vill jättegärna ha en från Chanel för den tyckte jag var så himla bra. Och den luktar supergott också. Sen köpte jag också ett nagellack ifrån Chanel. Det här är deras nummer 599 Provocation. Jag vet inte hur man uttalar det här. Men det är i alla fall den här jättefina mörklila färgen som jag kände var ett måste för hösten. Och jag har ingenting som liknar den här. Jag har jättemörklila som är Linkin Park After Dark av OPI. Och sen har jag ljuslila. Så lite blå lila. Men jag hade inget i den här färgen. Så därför kände jag att jag måste köpa. Något som jag inte visste om Chanel nagellack och Dior nagellack också tydligen, är att man kan dra av den här korken. Som det är så testerna ser ut. Och för att man inte ska kunna sno nagellacken. För det är ju, då ser man att det är snott. För det finns ingen lock på. Men jag visste inte att alla deras nagellack, att man kunde dra av den här. Så var det ett sånt lock på, och jag tycker egentligen att de ser finare ut så här. Alltså utan det stora locket. Men jag kan inte ha dem så här i mitt badrumsskåp. För det ser ju lite så
suspicious ut. Sen har jag också köpt en rouge ifrån H&M. Den ser ut så här. Det är ganska mörk rouge. Den är ganska höstig. Förpackningen är mörkröd. Och sen ser rougen ut så här. Och som du ser så är den ganska färgstark. Den ser ut så här. Och nu var det här väldigt lätt. Eller vad man ska säga, swatch. Och så där ser den ut. Så att den är väldigt, väldigt färgstark. Och det är definitivt en rouge som man får vara försiktig med. Så att man inte tar för mycket av. Men nu när jag swatchar den så ser jag faktiskt att den var väldigt mörk. Fint. Då ser det ut som att man precis kommit in från vinterkylan. Och rådar. Ständigt. Sen gick jag till Sephora igår och då köpte jag en grej från NARS. Och det här är någonting som jag troligtvis kommer att ge till min kära mor i julklapp. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Jag har lite svårt att ge bort det här, så det är, för jag vill så himla gärna ha den själv. Det är i alla fall deras Orgasm Illuminator. Och även om jag funderar på att ge den här till min kära mor så har jag inte glömt när den. Jag vet att vissa kanske tycker det är lite strange, men om jag inte ger den till henne så kommer jag använda den själv. Så, och jag vet att hon inte är petig med sånt. Så den ser i alla fall ut så här, och den ser lite så här använd ut redan, men den ser i alla fall ut så här i förpackningen. Och sen nu är den officiellt öppnad. Och sen ser den ut så här när man swatchar den. Och den är so, so, so pretty. Sen var jag på Lens och där köpte jag en rouge ifrån MAC. Det är en cream blend blush som heter Tease Your Tastes. Och det här är en rouge som inte känns så himla jag. Den är ganska lik den från H&M, men det här är en cream blush, så det är en kräm. Det är inte ett puder, en puderrouge, utan det är en krämrouge. Den ser ut så här, och när man swatchar den så ser den ut så där. Och nu var det här ganska kraftigt swatch, men jag har på mig den idag och jag tycker att den är jättefin. Jag är supernöjd med den, och det är en produkt som jag tror kommer bli väldigt fin till vintern. Även den, för det är en lite mörkare rouge. Så den är jag supernöjd. Sen var jag vid Dermalogica och där köpte jag en ny ansiktssvett. Jag har använt upp en hel Clarins Gentle Wash Cream, tror jag den heter. Nu köpte jag Dermalogicas Special Cleansing Gel och den ser ut så här. Kan de inte göra den lite tråkigare, känner jag. Den ser liksom ut som en medicin som man ska hälla över hela kroppen och jag vet inte, göra. Jag har provat den i 3 dagar nu och jag tycker jättemycket om den. Den luktar jättegott. Den luktar jättestarkt av lavendel, så om man inte tycker om doften av lavendel så do not buy this, girl. Sen, också från Åhléns, så köpte jag lite doftljus. Jag köpte 4 stycken nya Yankee Candles och det var inte så länge sedan jag började gilla Yankee Candle. Just nu har jag ett som brinner här vid mig. Just nu har jag Pink Sands som brinner här på mitt lilla nattduksbord. Och som ni ser så är det jättelite kvar av det här. Aj, det var jättevarmt. Så jag köpte 2 stycken små minisar och 2 stycken till mellanstorlek eller vad man ska kalla det. Spiced Orange, den här tycker jag jättemycket om. Den här har jag haft förut och den luktar definitivt juligt. Den luktar väldigt juligt. Som ni ser på bilden så är det lite julig. Sen köpte jag också Garden Sweet Pea. Som luktar så här något. Den luktar, allt som luktar Sweet Pea tycker jag luktar verkligen Sweet Pea. Så den ser ut här. Den ser ganska somrig ut och så. Men det gör inget, för den luktar gott. Sen köpte jag som sagt också 2 stycken i mediumstorleken. Jag köpte en som ska dofta Wild Passion Fruit. Och den ser ut så här. Och den här, den luktar så himla gott. Jag luktar också Vanilla Lime och den ser ut så här. Och den luktar super, super gott också. So good! So good! I got you! Det allra sista stället jag gick till igår var Lush. Och de hade precis fått in sina julgrejer. Så därför var jag tvungen att köpa någonting. Jag köpte bara en liten dock. Men jag kände att jag var tvungen att prova deras nya shower gel. Den heter Rose Jam. Och det är en limited edition.
Och det står, lödra denna blommigt söta duschgel på din hud. Citron får dig klar i tankarna medan ros lyfter humöret. Så. Åh, jag känner mig klar i tankarna och är glad. Nej, men den här luktar, jag tycker att den luktar jättegott. Den luktar ganska, även om ros är någonting som känns inte alls spicy på något sätt, så tycker jag att den här luktar ganska liksom kryddigt och varmt och lite juligt. Så den passar till jul. Och sen är den fin också. Den ser ut så här. Den är ganska liten, men det gör inget. Så om ni tyckte om den här videon, om ni gjorde det, så kan ni ge den en tumme upp. Alltså gilla den. Och om ni har något videoförslag eller några frågor, så kan ni lämna det i en kommentar.